Hej Conny. Hej Carl. Hej Conny. Hej Per. Och hej Carl. Ja, hej Per också. Tjena. Hej hej på allihopa. Ja. Hej allihop säger vi då. En liten menage à trois här. Inga vidare idéer här nu. Nej, vi har inga vidare idéer. Men jag tänker vi kan börja med att prata om det här med Netanyahu. För det är ju lite intressant ändå. Eller vad säger ni? Ja, jo, det var väl inte vad man väntade sig höra ifrån ledaren i Mellanösterns enda demokrati. Att han går ut och säger att det finns ingen demokrati. Det är en djupa status. Nej, men visst är det spännande. Det är ju helt fantastiskt att höra. Ja, jag blev... Det är nästan som man kan bli lite konspiratorisk lagd och undra vem det är då som styr. Ja, då är det ju inte han som styr. Det är väl, han säger ju att det finns ju en djupa staten där. Jag vet inte exakt vad han menar att det är för någonting. Men vi kan väl säga så här att han är ju inblandad i någonting som heter Thyssen-affären med ubåtar. Och Thyssen och Krupp satt ihop med Kockums. Och det sitter ihop med de gamla vanliga investorintressena. Och B6 som är det telekomföretag där han sitter med. Eller där han är inblandad i mutverksamhet också. Det företaget köper ju sin hårdvara av Ericsson. Så det är som det är, precis som vanligt helt enkelt. Så, det är precis som vanligt alltså. Ja, ja. När ju, ja, men då behöver vi inte fundera. Nej, när djupa staten bestämmer i Israel så är det som sagt, ja, då är det de som kontrollerar det centrala nervsystemet som bestämmer. Mm. Det är inga andra där heller, lustigt nog. Nej. Men, om det nu är så att Israel, som då ändå känns som en ganska avgörande del för djupa staten att kontrollera, när till och med de går ut och talar om att ja, det är den djupa staten som kontrollerar dem, då måste man ju ändå få en känsla för så här att ja, då kanske det är ganska nära till att man börjar förstå vem den djupa staten är för någon, vilken identitet det är helt enkelt. Man skulle kunna tro det, men det sker inte här i Sverige så här tidigt på våren. Källlossningen går betydligt senare här än på andra platser. Det är fortfarande snö kvar uppe i norr. Det är fortfarande snö kvar uppe. Permafrosten är djup. Ja, det. Mycket djur. Ja, men om man nu vill vara lite visionär så kan man ju ändå få en känsla för så här att ja, men då borde man kanske börja fundera på vad som kan hända efter det här då. Nu när snart hela världen förstår det här. Kanske inte Sverige då, men hela världen förstår vad det här går ut på. Hela resten av världen. Att anledningen till att Sverige skulle förstå den saknas just det. Jag vet inte faktiskt det. Det är lite halvroligt sådär och... Ja, det blir ju vad det blir då helt enkelt nu. Det är inte... Ja, alltså det är ju jävligt udda nu. Det är det. Ja. Helt klart. Men om nu Israels premiärminister står öppet och talar om den djupa staten. Ja, jag vet inte vad... Ja, jag kan ju lägga till... Men vad är kvar liksom? Ja, men jag kan lägga till så här. Jag har aldrig varit någon stor beundrare av... Viktor Lieberman till exempel, och inte av Benny Gantz heller, men jag kan väl säga så här att en värre korkad fettsäktig dörrvakt än Viktor Lieberman, det har jag inte sett tror jag. Och när han öppet säger så här, är jag utsatt för utpressning? Ja. Då är det ju vad det är liksom. Då blir man inte förvånad. Nej, då vet man ju för vad klockan är slagen där också. Ja. Det är ju det man hamnar. Men vad ska vi säga då till de människor som börjar vakna upp nu då och förstå att det kanske inte var sant det som har berättats? God morgon. Nu när man, ja. God morgon. Ja, sent ska syndaren vakna kanske. Ja, det är ju inte sådär. Ja, visst, det är trevligt. Nej, men det går inte att svara allmänt så kanske direkt. Det beror sig på hur mycket liksom, ja, folk förstår och vet innan. Så där. Men vad ska man säga? Ja, man kan ju bara säga att det är inte som du har trott. Nej, det är kort och gott. Ja. Det är på ett annat sätt. Ja, det är verkligen på ett annat sätt. Det är inte som det har varit sagt helt enkelt från officiella håll. Det är på ett annat sätt. Ja, men det som är lite sådär, man kanske ska... försöka få folk att ge akt på nu, det är att vi är ju där vi är av en anledning, och det är den här liksom anledningen som ligger längre bak i tiden, det är den man måste nu som börja särskåda egentligen och se
hur mycket av det vi står i idag är egentligen sant i förhållande till vad som har varit. Och nu kan man väl säga så här, nu kommer ju de här uppgifterna mer i ljuset av verkligheten, att alltså exakt vilka banker har finansierat vad under 30-talet, vilka har stått bakom vilka banker och startat och så vidare. Mm. Och den dokumentationen är ju, i och för sig den har ju varit tillgänglig väldigt länge, men på den tiden då måste man åka runt och hämta massa böcker och läsa i runt om hela världen, va? Så det blev liksom aldrig gjort då. Mm. Det är nu första plattformarna har hunnit verka då ett antal år som det här liksom kommer få en verklig genombrottseffekt då. Mm. Och kopplingarna in till Sverige, de är ju fan med... Ja, ja det är totalt. Ja, det är alla vägar till Rom det. Mm. Ja, det är så, alltså, informationen har ju aldrig varit så allmänt tillgänglig som den är nu. Nej. Nej. Och det är liksom... Och det... Ja, folk det måste göra möjligt. Ta del av den. Mm. Men det blir väl någon form av kognitiv masssondans så småningom här. Och det är väl det som vi liksom någonstans ändå får hjälpa folk lite grann och ja, visa vägen lite grann i alla fall. Ja, jo, det är ju som vanligt alltså. Ja, men, exakt som vanligt. Ja, men sen har vi ju det där kommunikationsproblemet liksom, det här språkvårdsfrågan liksom. Det där är ju det gör ju ingenting lättare för vårt vidkommande alltså. Nej. En annan sak som kom till mig häromdagen här, eller kanske till och med igår det, i sin helhet, det var ju det här med den svenska jantelagen som är ju ganska stark här. Mm. Och hur vilken oerhört effektiv mekanism det är för att hålla folk på mattan och därmed också behålla kontrollen över dem. Mm. Ja. Nej, men hur den är i alla fall så, vad heter det, funkar det här ju oavsett vilken samhällsklass du är i. Ja. Man tittar ju alltid på de som är jämförbara med en själv och gör det som måste göras för att få vara med just där. Mm. Och är alltid någon tongivande som talar om vad skåpet ska stå. Mm. Och då blir man ju liksom mentalt låst i att ja, men jag har ju inget så stort värde och vad jag tycker är inte så mycket värt och självförtroendet blir därmed väldigt lågt. Ja, ett stort problem är att folk inte litar på sig själva och sin egen slutning. Ja, precis. Så, jag skulle säga det, så. Precis, alltså, litar man inte på sig själv och sina intryck, då vågar man ju inte heller lita på sin egen tanke och bilda sin egen uppfattning. Nej, så är det också. Alltså, men det är just det där som... Ja, självkänslan är ju otroligt låg. Alltså, det är ju en hel befolkning fylld med självförakt bara. Och ingenting annat. Mm. Så det är ju... Mm. Ja, annars hade de inte behövt massa glitter och grejer för att synas liksom. Ja, precis. Det är ju så. Mm. Nej. Och då är vi ju liksom tillbaka där vi är nu. Alltså vi har ett materialistiskt överflöd med ett känslomässigt eller själsligt... Vakuum. Ja, som man säger. Vakuum var det bra. Precis. Ja, men så är det. Och den där bubblan brister ju liksom. Mm, den brister nu. Som en ballong. Ja. Många kommer få omvärdera sina... Ja, vad ska man säga? Värderingar helt enkelt. Så är det. Det var snällt sagt. Ja, jo, men jag är en snäll kille. Jag ser bara elak ut. Men det har jag förstått. Absolut. Vad händer mer? Sista dygnet. Vad händer mer? Ja, det händer väl hur mycket som helst. Trump, han är ju väldigt aktiv i alla fall och berättar vad han tycker och tänker om osynliga fiender och annat. Och vad har ni reflekterat ja, om det? Ja, Trump, han sa ju för vad det... förrgår eller när han sa liksom rätt upp och ner att det här viruset är artificiellt. Mm. Och dagen efter så kommer SVD med en artikel att ja, det är kanske bedräglig dödlighet. Det är en ovanlig sorts dödlighet. Ja. I sin mer strikta form av tolkning så lär ju det behöva innebära att den bara spelar skendöd. Ja, alltså det, en bedräglig dödlighet, det är ju den dödligheten som inte dödar. Ja, väl ändå. Den finns alltså inte. Inte hos virus i alla fall, tror jag. Nej, jag inte så. Nej. Men man kan väl säga så här, att det var väl dags att plocka ner tavlan lite grann då och ja, erkänna att man var medveten om att man hade kört en blåsning helt enkelt.
Ja, för sen inte långt efter Gates, eller vad säger jag, SVD, då kommer ju så Gates. Så kommer Gates och säger samma ja, sak. Visst. Ja, mm. ja, visst. Mm. Och jag menar, den människan klarar inte och de gick ju inte ens av. De gick ju inom ramen för en halvtimme tror jag de där också, ja. Så det var ju liksom lite halv... Det var så pass då? Ja, det gick jättet. Ja. Vi hade ju någon här igår som var på 3 minuter, vad var det för något då? Var det någon som svarade? Ja, det var Åsbrink. Ja, Åsbrink. Först kom SVD-artikeln och sen kom Åsbrink vilt skrikande liksom. Ja, just det. Ja. Så var det ju. Ja. Mm. Då vet ju de naturligtvis att eftersom skulden hamnar ju rakt i knät på massmedierna som har ställt till det här nu. Det är de som har saboterat världsekonomin. Mm. Det blir ju liksom ja, den ovillkorliga konsekvensen för det här då. Mm. Ja, ja. Och naturligtvis så kommer ju läkarkåren och experterna få sig en bra skopa av sleven om man uttrycker sig lite hovsamt alltså. Ja. Mm. De kommer att få veta att de lever, så är det ju absolut. För nu skulle man väl i deras läge nästan kunna tänka sig att det vore bra att få en sån här coronamutation som verkligen var lite farlig. Annars kan man säga så här att nackarna sitter ganska löst skulle jag gissa på. Mm. Och sen måste man tänka det på det här också då, att eftersom det här handlar om ekonomin så är ju naturligtvis den ekonomiska situationen inom sjukvården ingen nyhet då. Och sjukvården är dessutom styrd av läkemedelsindustri och sådana här grejer, så att det är ju liksom ekonomi 100%. Alla grejer, utvecklingsförlopp som sker inom ramen för sjukvården, de är naturligtvis med i den här planeringen redan tidigare. Sen har ju den här jävla coronaskiten blivit kapad då. Så att säga, rent opinionsbildningsmässigt, då använder man den för att överspela de här grejerna hela tiden. Och stänger ner och stänger ner och har sig liksom. Och ja. Nu blev det helt osannolikt helt plötsligt att det var så här dödsdödligt. Mm. Men det finns en annan grej som man har spelat fram här också. Det är ju att doktorerna som Trump använder för att promota den här grejen har ju Trump varit noga med att det är doktorerna här som säger att vi ska göra så här. Och framförallt så är det varje delstat som ber om hjälp. Vi säger inte till någon vad någon ska göra, utan vi erbjuder hjälp om de vill ha det. Och då är det ju som så att det är vissa delstater som har en väldigt tydlig överrepresentation av sån här så kallad corona-angrepp. Och de har ju alla varit misskötta av samma som vi alla vet hela tiden. Så det är ju en otroligt bra filtreringsmaskin det här, kan man ju säga. Ja, så spelar man spelet baklänge så spelar de ju ut sig själva kan man säga i ljuset. Visst. Av verkligheten. Och det är där vi är nu och då blir ju endgame att ja, ni ser ju själva. Ja, du kan ju se det i Europa också. Jag menar, de länderna som är mest drabbade i Europa, ja, men det är Ericsson har inte varit kortast i det. Så är det ju faktiskt. Det är Italien, det är Spanien, det är Tyskland. Ja, det är så att corona slår hårdast där det finns mycket Ericsson-infiltration. Det verkar onyken så. Helt säkert. Mm. Ja. Du är på om lite Ericsson. Ja, just Spanien är intressant då med tanke på att man struntar och har den här mobilmässan där och man skickade hem en massa anställda där liksom långt innan det här blev ett stort problem. Ja. Just på Ericsson. Nej, men man hade nog klart först ungefär. Jag tror det var så här till och med, va? Så här, för en riksdaler banko så sätter vår regim en franco. Så var det, va? Så var det. Redan då var det så. Redan då! Ja. Och då är vi tillbaka till det vi sa tidigare. För att förstå varför vi är där vi är idag, så är det en klar fördel att veta lite om vad som har hänt innan idag. Mm. Ganska många år tillbaks. Man kan ju lätt gå, ja, vi kan ju börja med andra världstiden, men du kan ju gå ner 150-200 år utan problem. Ska du gå banksystemet bara så kommer du ner till 1100-talet. Det... Men då vet vi ju vad som komma skall då när det gäller just kunskapsinhämtning. Ja, vad som komma skall vet vi ju, men frågan är väl hur det ska komma, det vet vi inte riktigt, det får vi ju se. Nej, vilken ordning det kommer och hur det målet vet ju vad det är för någonting. Men målet vet ja, det är ju tydligt. Vi kommer landa i ett litet kallt land. Det är målet. Utan flygtrafik. Alltså, utan flygtrafik. Engelsmännen tyckte det också, ja. De stängde ner det, ja. Och ändå är det de som är nu. Ja, just det. Ja, det var väl idag till och med som de stängde ner det. Ja, idag eller igår.
Och jag hörde i morse att SAS var ju nu intresserad av att stänga ner också inrikestrafiken. Ja, det tror någon det. Det tror någon. Så att det blir väl inte ett plan helt enkelt. Nej, det. Nej, jag vet inte då heller. Och det, är som det, det blir som någon slags andra fiol i regin här hemma. Bara, så att det, de blir ju bara fåniga. De är liksom mer och mer utanför spelet. Och det blir mer och mer uppenbart för alla. De får mer och mer dumstrut på sig. Det... Men då kanske vi kan lämna över våra foliehattar snart då? Nej. Och skriva, de ska vi behålla, ser du? Den släpper jag inte frivilligt. De kan med fördel anbringas i särskilda tillfällen i intressanta diskussioner med människor. Så är det. Ja. Och de ger ett vidare perspektiv än en dumstrut. Dumstruten gör dem mer blind. Ja, men det, det gör de. Ja. Ja, man är mer mottaglig i alla fall för nya intryck. Ja. Så kan man också säga. Ja, så kan man säga. Ja, är det något mer som ni sådär spontant känner för ligger i tiden? Ja, det blir en händelserik vecka. Hela tiden här. Ja, det var ju Hell Week, vad heter den? Hell Week, så tror jag. Ja, det är väl lite symptomatiskt då att monarkerna Windsor och Bernadotte liksom håller tal för att ena. Vilka jävla ledare liksom. Och sen, och det får man väl säga då, Queen Elizabeth gjorde ju ett bättre intryck. Hon satt och tittade in i kameran och pratade. Visst. Carl Gustav sitter vid ett jävla skrivbord och bläddrar sina papper och kastar dem åt sidan. Och... Det är rätt. Man vet ju vart det lutar, kan man säga. Man ser det också på Republikanska föreningen. Man ser sig i flödet där hur, så att säga, frekvensen på inläggen har ökat dramatiskt. Eller vet jag. Ja, visst. Men då gjorde de heliga Birgit, hennes gamla politiska sekreterare blev någon jävla generalsekreterare där. Då tänker man kanske att det är trots allt lite lätt Israel-anknutet sådär, och Israel var ju överens om redan från början vad det var för någonting. Precis, liksom, så det blir ganska tydligt att, vad det handlar om då. Att Republikanska föreningen har kontor på Investor, höll jag på att säga, men det är bara vad det är liksom. Men då kan man ju förstå att svenska folket på ett eller annat sätt uppmärksammar Donald Trump på Twitter åter. Twitter kan man säga. Minst 3,44 miljoner gånger såg jag innan Twitter stängde ner det av någon jävla händelse igår. Men så det var väl tydligen lite obekvämt. Tydligen lite obekvämt. Det var det, ja. Det var tydligen det, ja. Men när nästa liksom grej som har med corona att göra kanske låg på 100 eller 150 000. Och så Donald Trump, som inte ens är svensk, liksom ligger över 3 miljoner. Då kan man ju förstå att en stor del av svenska befolkningen är intresserad av något annat händelseförlopp än just det svenska i alla fall. Ja. Och kanske inte alla ser honom som svensk media längre. Orange och dum liksom han är. De kanske börjar se honom på ett annat sätt faktiskt. Ja, men man får ju den känslan i alla fall. Lite. Att det finns något mer i det här än vad media vill göra gällande, om man säger så, just när det gäller Donald Trump till exempel. Ja, men då tror jag det kan nog stämma, för det är väl kanske därför jag tycker jag upplevt då sista dygnen att de här jävla defaitist-trollen dyker upp. Alltså. Och det är naturligtvis en sån att när så sen verkligheten börjar knacka lite mer på dörren då, så då måste man ta ner flaggan för dem på något sätt ändå. Då kommer rymdödlarna och breda kosmiska familjer. Ja, och allt. Just precis. Ja. Och om du själva poängen med det här är ju så, och speciellt då i det här landet, är det ju väldigt viktigt då att folk förstår att vi är liksom en jävla central del för telekominfrastrukturkontrollen på jorden. Och jag menar, då gäller det att folk här är engagerat. Vi kan inte heller vi är med resten av världen i det här. Annars lär vi få resten av världen emot oss. Och resten av världen är beroende av att vi gör det vi gör här inne. Ja, här ska vi helst prata om
Eriksson, Investor, Wallenberg och inte om breda kosmiska familjer. Inte innan de har visat sig i alla fall. Eriksson och alla och Wallenberg, de, här, de vet vi i alla fall att de finns. Ja, de har de är sett. Inte svåra att peka ut liksom. Och vi vet vad de har gjort historiskt och så vidare. Så ja. Det är... Ja. Men de vet inte resten av världen. Jag håller helt med. Nej, de vet inte det de andra. Liksom. Mm. Men när den saken är utredd och det dyker upp något annat, ja, då är jag öppen för det naturligtvis. Ja, men då får breda kosmiska familjen komma om du vill. Ja, alltså, kommer den gående på gatan så tänker inte jag så här, ni finns inte. Det tänker jag inte göra. Men ja, de får komma gående på gatan. Ja. Jag vet att Wallenberg finns. Ja. Och jag vet att de kontrollerar Ericsson via Investor. Och lite andra grejer. Mm. Och de har hållit på en stund. Gör länge. Ja, visst. Ja, ABB ska vi inte glömma bort. Nej, det är inte lätt att glömma bort dem och hela tiden. Nej, det är sant. Ja, det finns mycket som inte ska glömmas bort. Det finns mycket undvika. Man kan glömma bort i det här sammanhanget. Ja. Men hur den är i alla fall. Vi ser fram emot en intressant två veckors period kanske man ska säga. Nej, vi håller oss i en vecka. Spännande. Ja, vi tar en vecka i studsen alltså. Men... Ta en vecka i taget. Vi kör på det. Man får ta det i delar. Ja. Precis som en elefant. Ja. Ja, den var bra. Ja. Men då blir det väl lagom så kanske. Då önskar jag varandra en trevlig dag. Det gör vi. Och en intressant vecka. Ha det så fint, stöd oss gärna på Patreon och på Swish. Och följ karlnorberg.se och Facebook-sidor och vidare. Och dela till alla era vänner. Mm. Okej. Okay. Ja. Hörs vi? Ha det bäst. Hej. Hej då.